15 sekunder. Då rullar startbilen. Klart för startlopp 5. Det är V5:s första avdelning. Vi har hästarna på väg mot startplatsen. Ekipagen bakom startbilen svingar, har nu 100 meter kvar till start. Startbilen släpper då iväg fältet, galoppera, gör 3 Lille Jokoma, 7 Nono Gomez. Snabbast från början 6 Fourth WIC, där bakom 1 Concord Prinsen. Sedan följer 4 Bear the Square. Diskvalificerad häst nummer 3, Lille Jokoma, Per Fromell. 6, 4th WIC, leder där bakom 1, Concord Prinsen, som tredje 4, Bear the Square. Vi ser som fjärde 2, Capline. När vi nu kommer upp till 500 meters passeringen där, 6, 4th WIC. I täten har travat 500 meter på 1,12,9. Det är som femte 5 Anna Delmar ut som första häst i andra spår och 2 Capline. Det blir då tredje ytter för 10 Sweet Gum, en bit ner som 4 pinnen nu, 9 Joby Action. Fjärde ytter 11 Selina där som femma i andra spår, Toto favoriten 12 Nicky Scott. Avslutade gör 7 Nono Gomez, 8 Blackwood. Den täten har 6 4th WIC. Där bakom 1 Concord Prinsen, 2 Capline. Ledande 6 4th WIC har travat kilometern på 1,14,6. Leder här med ett drygt allvarv till mål. Som andra 2 Capline, 1 Concord Prinsen som tredje. När vi nu är inne i slutsvängen, dryga längdens ledning för 6 4th WIC. Där bakom 2 Capline. En bit ute i vida spår har vi 11 Selinab. Då galopperar 2 Capline, 1 Concord Prinsen. Solklar ledning här i utgången av slutsvängen för 6 4th WIC. Galopp även för 5 Anna Delmar. Tiotalet meters ledning för 6 4th WIC. Där som andra 11 Selina, en bit ut 12 Nicky Scott, men fullständigt ohotad 6 4th WIC.